Här får kollegan Maria Montazami att bryta ihop. Allt visas för tittarna. Maria Montazami börjar gråta när hon får höra kollegans ord. Bland grytor, kastruller och stekpannor står ett gäng kändisar och försöker laga mat i Sveriges mästerkock VIP. De reder såser, smakar av, tillsätter kryddor vid behov och gör allt för att skapa en så bra matupplevelse som det bara går. En av årets deltagare är Hollywoodfrun Maria Montazami. Hon har tagit sig hela vägen från Los Angeles för att prova lyckan i TV4-programmet, redo att vispa ihop rätter som ska golva juryn och få dem att lovorda henne. Precis som i svenska Hollywoodfruar har Maria visat att hon besitter en charm utöver det vanliga. Med sitt lugna ja, sin sansade ton, står hon bland all mat och gör allt för att ta sig hela vägen och kamma hem vinsten på 100 000 kronor. Maria Montazami, mesig. Dessvärre är självförtroendet inte på topp. Maria är lite tveksam om hennes matkunskaper verkligen håller måttet, något som blir extremt tydligt när hon ska laga den brittiska klassikern Fish and Chips. Efter att ha slagit ihop rätten ställer hon sig framför juryn, berättar hur hon gått tillväga och inser att hon kanske borde ha utmanat sig själv lite mer. Jag önskar att jag hade haft lite mer mod att ta ut svängarna. Så jag kanske är lite mesig, säger Maria Montazami i programmet. Maria börjar gråta. Stjärnkocken och jurymedlemmen Marcus Samuelsson håller inte med. Han kan inte i sin vildaste fantasi förstå hur Maria kan vara så hård mot sig själv och bestämmer sig för att komma med en hel del pepp. Du är inte mesig, du är fantastisk, säger han uppmuntrande. Då brister det för Maria. Hon kan inte hålla tillbaka tårarna och börjar gråta intensivt, samtidigt som det slår henne att hon saknar sina barn hemma i USA. Jag vet inte varför jag är så otroligt känslig. Oftast när jag gör något så har jag något barn som du vet. Gör så här, säger Maria och gör tummarna upp. Men nu har jag inte det. Så det känns kanske att det är lite svårt, fast det går, men det är svårt.